Ja, oj, kom en humla. Ja, det är valborgsmässoafton. Då fyller alltså jag, konungen, år. Kul, grattis, tack. Ja, och jag tänkte fira genom att ge mig själv en födelsedagspresent. Nämligen att göra mig själv till världsförälder. Så det är kul. Tycker att ni också ska göra. Om ni vill bjuda er själv på en present. Så säger jag grattis i förskott till att du ska göra dig själv till världsförälder. Tack.